Hej, det är jag som är Emily och jag vill säga välkommen till min sida. Jag vet att det är väldigt mycket text, men det var så svårt för mig att få ihop så kort som möjligt liksom hela mitt liv på 36 år. Men jag gjorde så gott jag kunde. Jag har då varit med om väldigt mycket. Jag har levt med en psykisk ohälsa sen jag var väldigt, väldigt liten på grund av många olika anledningar. Jag har då den här DID, dissociativ identitetsstörning, som gör att jag utvecklade väldigt tidigt flera olika personligheter som är något vi här i Sverige inte vet så mycket om och något jag strävar för. Alltså jag vill verkligen gå ut och tala om vad det här innebär och så att kanske fler kan få vetskap om det. Men just nu som ni ser så och har läst så är min situation väldigt rörig. Jag lever under en stark hotbild som har de senaste 2 veckorna bara blivit värre och värre. Och jag kommer behöva sälja min lägenhet nu och försöka hitta ett annat hem med skyddade uppgifter då. Det vill säga att jag förlorar i stort sett allt värde på min lägenhet. Och jag har, som ni ser, jag har hyllor bakom. Och så, det har jag, bokhyllor. Men jag har inte så mycket mer än just de hyllorna och sånt där. Så jag har gjort det här för att liksom bara be om hjälp. Och jag är inte van vid det. Och jag tycker det är jobbigt. Men jag... Alltså jag kräver, alltså det är inte att man behöver donera. Har man tips, vet man om någonting där lite av det jag har berättat passar in, så är jag så tacksam för just det. Eller att ni faktiskt länkar min sida för att det ska komma vidare och spridas mer. Jag skulle vara så tacksam för det. Och jag vill såklart följa upp och visa vad som händer i mitt liv och hur det går. Idag är faktiskt dagen jag firar ett helt år i behandling i min beroendevård. Och det var lite det som var grejen, att jag ville klara det här året som var så tufft. För att visa att jag har lämnat den här livsstilen bakom mig. Och jag börjar se framåt. Men jag måste skapa det och tyvärr behövs ekonomiska hjälpmedel ibland. Men tack snälla för att ni har tagit er tid att vara här. Och jag kan bara säga att jag önskar er en jättegod jul och ett gott nytt år. Och all kärlek till er. Vi kommer höras mer. Ja, tack snälla och stor puss, stor kram. Hej då!